Sådär, då är vi tillbaka i förarsätet. Vi har fått betan på 2015 och vi ska nu så inledningsvis titta till hur den taktiska biten i FN15, hur den ser ut. Det har blivit en hel del justeringar och förändringar. Och för er som inte då har varit och spelat betan utan helt enkelt får vänta in så att säga originalspelet, så ska jag ta och gå igenom lite saker som har förändrats, förbättrats och kanske en smula försämrats till 2015. Jag kommer bara gå igenom den taktiska delen i spelet just nu. I det här klippet, jag ska hålla det ganska kort. Men vi ska titta på det som är nytt för den här versionen. Som ni ser så ser det ut så här när man kommer in på sin taktiksida. Och det vi har är ju spelarna i mitten givetvis. Och vi har själva spelplanen då, själva pitchen till höger. Det är ju inget konstigt, det är vi vana med. Men det som är nytt här, det är att positionerna, rollerna och uppgifterna har hamnat ute till vänster om spelarna. Och det är också här man kan se vad det är för roller de har blivit tilldelta. En ny fiffig sak som är just på den här vänsterspalten är att man kan justera sina inställningar redan här ute. Så man vänsterklickar på till exempel Ivanovic. Så ser vi att han är inställd som komplett offensiv ytterback. Men vi kan också välja honom som offensiv ytterback. Och då får vi fler stycken val. Fler uppgiftsval. Och då helt enkelt håller man bara muspekaren över det valet man vill kika lite på. Och så fylls då informationen på under och man kan se vilket som passar allra bäst för just den spelaren. Ni ser att det är en ring och en stjärna här och vi ska titta på det alldeles strax vad det betyder. Men här kan man också se vad för skill som den spelaren har allra bäst på den positionen. Och så kan man så att säga justera position, roll och uppgift här ute till vänster. Tittar vi på så att säga pitchdelen så ser vi att det saknas just uppgiften om det vi nämnde. Position, roll och uppgift som vi hade på FN14. Och jag vet att många där ute i stugorna har slitit sitt hår för att den funktionen är borttagen. Eller den informationen är borttagen. Och det kan jag också tycka känns väldigt märkligt. Vill man kika helt enkelt på vad Mikkel har för uppgift här, så får man antingen gå ut till vänsterspalten igen och kika. Ja, vänta, Mikkel, där har vi honom. Gå ut, löpstark mittfältare. Nej, jag vill ha honom som djupliggande spelfördelare istället. Och så blir det väldigt sånt flackande med blicken från vänster till höger. Det här kan man komma runt innan man har vant sig vid det. Tämligen enkelt genom att man högerklickar på spelaren och då kan få upp vad man har satt på den spelaren just nu och vad man kan justera till istället. Så kan man helt enkelt högerklicka och kan man flytta då från offensiv mittfältare understöd, flytta den till trekvartista anfall. Rollen justeras ut efter det och man så att säga får en uppställning som är tilltänkt. Det här är någonting som man kommer få gnugga lite på själv hemma framför burken då, så att man hittar ett sätt som känns behagligt hur man ska jobba med det här. Alternativt om det blir justerat i någon uppdatering, om det blir för mycket ramaskri. När vi ändå håller på att tala om ringen och cirkeln så ska vi osökt komma in på det med en gång. Och tittar vi på, om vi jämför då till exempel Oscar med Jeremy Båge här ute, vi tar de två. Så om vi hovrar över ringen och stjärnan så ser vi här att stjärnan indikerar på positionell lämplighet. Och i det här fallet så är stjärnan klargrön och han har en naturlig lämplighet för den här positionen. Ringen indikerar hur lämplig man är som trekvartista och hans ring är ju nästintill full. Så jag skulle säga att Oscar har en mycket, mycket bra utgångspunkt som trekvartista i det här läget. Går vi då tillbaka och tittar lite här ute på Oscar så kan man då se hans ringar och ser vi då till exempel, om vi jämför då till exempel Enganche. Som hans ring är långt ifrån full här. Och jämför vi dem med trekvartistan som är nästan full. Så finns det en viss så att säga, nyansskillnad mellan de två i hur bra han är på den positionen. Tittar vi på Jeremy Båga så är hans stjärna mycket ljusgrönare. Eller vad säger jag, den är mer flummigt grön. Han är helt enkelt utmärkt på den lämpligheten. Så att han har lite att jobba på. Och hans lämplighet som innerforward med rollen anfall. Eller med uppgiften anfall är ett lysande betyg för ungdomslaget, vilket betyder att han har mycket att jobba på i A-laget innan hans ring så att säga fylls ut. Skulle vi till exempel dra ner Oscar i mittbackslåset bara för att få en kontrast till det, så ser vi att hans stjärna blir brun, vilket är det lägsta betyget, bedrövlig.
Men hans, så att säga, cirkel är halvfull. Den är mer full än Jeremy Boga. Och det betyder helt enkelt att de egenskapssiffrorna för mittback ändå är någorlunda OK för Oscar. Så han skulle kunna spela där baserat på de egenskaperna. Men kanske inte så mycket som fotbollsspelare på den positionen. Så där har vi någon slags indikator på hur bra en spelare är. Och då får man en ganska bra blick över startelvan här som är uppsatt på plan just nu då. Vilka man kanske måste jobba med, vilka man skulle kunna byta ut, vilka som inte är riktigt lämpliga på den positionen som de spelar, etc. etc. En ny funktion på FN15, det är den här. Om man vill byta ut Ivanovic på högerbacksplatsen mot någon i 65:e minuten, då klickar man på hans namn och då dyker det bara upp alternativ som är ämnade för högerbacksspel. Man får alltså inte upp en lista för samtliga spelare och det blir lite mysigare på något vis. Här kan man också då använda ringarna och stjärnan för att utstuderat välja den backen som skulle kunna ta hans position på bästa sätt. Och så byter man bara ut den spelaren helt enkelt. Tittar man på Oscars position så är det fler givetvis som kan fylla ut den positionen i laget än vad det var högerbacksplatsen. Och det är också en indikator på ifall man skulle behöva förstärka sin trupp på just den positionen. Vi har den taktiska bitarna. Dels har vi taktiken här ute till vänster. Vi har mentaliteten. Vi har formationen. Och vi har laginstruktionerna strax ovanför allt det vi har gått igenom. Och tittar vi på laginstruktionerna så är det som det har varit under FN14. Men med en viss modifikation. Och det finns lite fler instruktioner att välja på här. Som ni ser. Till exempel betydligt mer press. Eller undvik kortare passningar från keepern. Man vill sätta högre press på deras målvakt. Så att han inte kan bara rulla ut till en av ytterbackarna. Här får man ju mecka och känna lite vad som funkar. Och det här kommer vi gå in på mycket, mycket mer under mina taktikgenomgångar sen när vi börjar hitta liksom taktik för till exempel Chelsea eller för Wolverhampton eller Leicester eller vad det nu må vara. Verona eller Ternana. Bra. Menyinstruktionerna så att säga för den här visningen så har vi översikten uppe till vänster. Sen har vi spelarinstruktionerna jämt därefter och här är det inte så mycket nytt att flagga på. Vi har man väljer sin spelare som man vill markera. Man har så att säga rollen och uppgiften uppe. Det är inget konstigt. Och vi lägger även till instruktionerna för just målvakten i det här fallet. Och det är målvakten som har fått mest nyheter här. Här kan man då fylla på med att man ska passa till ytterbackar, sätta igång spelet via kanterna till exempel, passa spelfördelare etc. etc. Här får man också känna lite på vad man tycker funkar bäst för just sin spelare. Tittar vi på till exempel en bollvinnare mittfältare så ser vi här att skär inåt med bollen. Den inte är tillgänglig för den här valda positionen. Vilket gör också att det valet är mörkare. Så det är bara de som är ljusa så att säga, som går att justera. Någonting som är väldigt, väldigt bra även den här versionen. Det är ju givetvis att de egenskaperna som är viktiga för den rollen är highlightade. Så man kan direkt se ifall man har gjort ett gott val eller inte. En fin sak med den här 15, tror jag i alla fall är nytt här, jag är inte helt säker. Det är att om man har anfallspositionen och vi i det här fallet sätter Diego Costa där. Om vi nu spelar med Diego Costa så kan vi helt enkelt sätta att han ska till exempel skjuta mer. Låt oss säga det, skjuta mer och pressa mer. Det ska han göra. Men är det så att vi spelar med till exempel Didier Drogba på den positionen istället. Då vill vi att han ska hålla i boll och han ska ha färre riskabla passningar. Då blir det lite olika instruktioner för då vilken spelare då man väljer att ha på den positionen. Bra. Fast situationer ska vi inte gå in så mycket på. Eller inte alls egentligen. Kaptenerna, det får man ju välja efter eget tyck och smak. Vad man tycker och känner. Nästa flik är motståndarinstruktioner. Och här är det ju då så att säga. Här kan man ju välja bäst man känner för. Hur man vill göra generellt för sina motståndare. Är det så att man alltid känner till exempel att man vill pressa deras anfallare mot den svagare foten? Alltid. Då kan man ställa in det här redan med en gång. Vill man till exempel även tackla jävligt tufft på deras anfallare så väljer man helt enkelt att sätta tufft på anfallarna om de spelar AC då givetvis. Och oavsett då hur man ställer upp sen så har man ändå en, så att säga, en grundinstruktion för sina motståndare.
ganska mysigt. Kan man ställa in här precis som man vill. Man vill alltid pressa backlinjen till exempel. Man vill tackla mittfältet lite mjukare. Man vill hålla igen lite. Och man vill styra anfallarna till svagast fot. Då kan man hålla på och mäcka runt här och känna liksom det som man tycker känns mysigast. Tittar vi på analysen som fanns med på FN14 så är det inkonstigt. Här kan man se hur man har spelat själv. Titta på använd taktik först. Hur man har spelat själv. Vilken formation som har gett bäst resultat. Hur man har ställt upp. Hur många man har startat så vidare. Spelade minuter och vidare. Man ser både gjorda mål och insläppta mål. Och här ser vi då i det här fallet så kanske mittentaktiken är den bästa. Vi har startat den 2 matcher, spelat 183 minuter. Gjort 7 mål och släppt in 1. Vi har inte spelat mot någon jättebra lag so far. Så att den här är väl inte, den säger inte så mycket. Men det är ändå en ganska bra indikator när vi kommer längre fram i spelet. Kanske har spelat 1, 2, 3 säsonger. Så är det ganska gött att ha det. Och man har givetvis då en flik för motståndarna. Vilka man har spelat sämst mot. Och då kan man ju se också lite när man ska sätta sin taktik. Att vet man att ett lag spelar 4-4-1-1 till exempel. Och man har gjort 2 men man kanske har släppt in 8 mål här. Då vet man att det är en jävligt knepig taktik att spela mot. Och man då får justera sin egen taktik ut efter det. Så att det funkar på allra bästa sätt. Tittar vi på målen så har ju den här vyn utvecklats en smula till ett större rutnät. Det är alltså mer detaljerat enligt vad jag kan i alla fall påvisa var mina mål har kommit och var mina mål bakåt har hamnat någonstans. Och då ser man helt enkelt hur man har spelat. Och i det här fallet så ser ni ju att väldigt mycket av målen har inte kommit från kanterna. Mycket mål har kommit in centralt i mitten och även när vi släpper in. Så det är lite mysigt. Nästa motståndare. Vi ska möta Napoli i det här läget. Nu har vi inga tidigare möten men det här fylls ju på. Det är precis som förut. Man ser precis hur många matcher man har spelat och hur det har gått och var och varför. Det är inget konstigt. Senaste matchen får man upp. Då får man upp information om hur det har gått givetvis. Och man får en liten resumé längst ner hur det har gått. Vanlig statistik, inget konstigt. Vi slår Manchester City 4-3. Målvaktsbuggen har så att säga smygits in. Det är någonting som vi kommer justera. Eller inte vi, men som uppdateringen kommer justera framöver. En annan fiffig grej som jag tycker det är att man tittar på laget. Så tittar man till exempel på Eden Hazard här. Då får man upp en liten resumé hur han har spelat den här matchen. Och han har gjort en kanoninsats givetvis. 8,9 betyg och han har gjort ett mål. Han kvitterade för Chelsea 63 minuten. Och han får en chans från nära håll. Ganska mysigt här. Då kan man titta på någon som spelar dåligt. Ramirez till exempel. Ganska anonym. Det betyder då kanske att han inte har varit med. Eller det betyder att han inte har varit med så mycket i spelet. Inte involverad så mycket i varken det ena eller det andra. Och då kanske man helt enkelt ska titta på hans instruktion. Han kanske spelar bollvinnande mittfält den här matchen och inte gjort så bra väsel från sig även fast man spelar mot ett bra lag. Kanske ska spela honom som defensiv speluppläggare till exempel. Och så får man använda den här informationen till att faktiskt göra någonting lite bättre än tidigare. Hela tiden alltid sträva efter att bli bättre i sin taktik. Tittar vi på matchen då. Under matchfliken. Så får vi upp här. Då väljer vi en match till exempel. Vi tar City-matchen. Så får vi då upp givetvis information om just den matchen. Och här kan man ju då kolla samtliga matcher man har spelat. Och titta och analysera vad det är som har hänt. Vad man har gjort fel och så vidare. Tittar vi på till exempel Chelsea och så tittar vi på till exempel skotten här. Så kan man ju titta, det är ju inget konstigt. Det här har vi sett på FN14 också. Då kan vi titta på räddade skott, blockerade skott. Och vill man då titta på till exempel på skott på mål. Så plockar man bort de andra och så får man se vart ifrån de skotten som har hamnat på mål har kommit ifrån. Väldigt bra vy för att kunna analysera hur man har gjort, vad man har gjort och varför vissa saker har hänt. Man tittar på till exempel tacklingar, förlorade tacklingar, där de skett och de vunna tacklingarna har skett här. Så vi ser ju här att det är ett övertag i vunna tacklingar mot Manchester City. Och då har vi spelat ett fysiskt bra spel den här matchen kan jag tycka. Har vi gjort ett bra jobb. Ska vi inte justera och ändra det på något vis. Utan ska vi fortsätta gnugga på det. Bra. Då har vi gått igenom egentligen de taktiska nyheterna för FF15. I alla fall vad jag kunde hitta och finna fram. Är det någonting ni undrar över? Eller någonting som jag har varit och tallat på som jag inte kanske har utvecklat så mycket? Eller om det är någonting som jag har missat helt som ni vill att jag ska gå igenom mer. Så är det bara att flagga till. Det är inget konstigt. Det kommer komma massor med mer av såna här taktikgenomgångar och surr om allt och inget på FN15. Det är helt nytt, det är helt färskt, man är helt övertänd. Det ska bli jätteroligt det här kommande året. Så att häng med i tråden på FM Sweden. Alternativt ni hänger med i min YouTube-kanal som vanligt.
är någonting så är det bara att flagga till. Jag är alltid tillgänglig för er lyssnare och det är jag glad för. Jag är glad för att ni finns hos mig och med mig varje gång jag kör. Nu är en ny version ute och FN14 ligger där bakom och puttrar lite, men det är ju det här nu som gäller. Nu sitter vi i förarsätet för ett helt nytt år med hur mycket roligt som helst framför oss. Ah, fan fint. Till dess får ni ha det jättebra. Vi hörs och ses. Puss, hej.